Du lyssnar på Kvävningsreflexen av Anna-Lina Hertzberg, som är en del av Slutscen år 2020 på VRG Jarlaplans teaterprogram. I rollerna hör vi Lina Hansson och Marcus Mühlenbock, och jag som regisserat heter Matilda Schönborg. Känsliga lyssnare varnas för starka scener där våld och sexuella övergrepp förekommer. Du är inte härifrån, va? Hej. Jag känner nästan inte igen dig. Nej, det här var länge sedan. Ja. Ja, du har fortfarande fin häck. Mm. Nej, jag skojar. Fast den är fin. Hej. Tack. Och annars då? Bra. Det var ju ett tag sedan. Ja. Och du mår bra? Jag trodde inte jag skulle få se dig igen. Men här är jag. Känner du inte igen mig? Får jag komma in? Får man inte en kram eller? Ja. Tack så mycket. För vadå? För kramen. Varför tackar du för den? Ditt hår, det är längre än vad jag kommer ihåg. Hur gammal är du? 15. Ja, jag trodde du var yngre. Bor du här? Mm. Farsan också, men han är inte hemma så mycket. Så. Varför mötte du mig inte vid bussen? Nej, jag visste inte att du skulle komma. Men nu är jag här. Ja, gick resan bra då? Ja. Tack. Fast mamma tänkte inte släppa iväg mig först. Hon undrar vad det var för en gangster som jag skulle åka till. Ja, vem då? Jag har sagt till dem att du är en värsting. Har du? Nej, klart jag inte har. Ja, vad ska vi göra då? Vad vill du göra? Nej, jag vet inte. Du är snygg. Snyggare än jag minns. Ska vi kolla tv? Mm. I'm going to Mammoth for a few days. What do you care? I'm your mother. Should I go? No, it's fine. Du är någon pojkvän. Nej. Vad skrattar du åt? Du, vad skrattar du åt? Han har haft ihjäl sina barn med olika mediciner. Han skrev ut dödsattester att de dog i lunginflammation. Sen adopterade han och hans fler barn och hade ihjäl dem också.
en dansk läkare. Är inte det korkat? Att döda sina barn och gräva ner dem i trädgården. Först stycka dem och sen gräva ner dem under vinbärspuskarna. På vintern lade de i frysen. Men vad äckligt. De hann ha ihjäl 8 stycken innan grannarna märkte något. Undrar om de hade någon hund. Ja, men det där är väl inget roligt? Jo. Nej, det är sjukt. Det finns bilder också. Ja, jag tycker att det är äckligt. Det här är äldsta dottern. Men jag vill inte se. Man ser nästan inte att det är en människa. Varför föder man barn och har ihjäl dem? Men, kan du inte bara sluta? Räkna till 3. Kolla på han. Han är så jävla stor. Räkna. Så jävla stark. Men titta då. Det är tråkigt. 1, 2, 3. Nej, det är det inte. Om man räknar till 3 och blundar, då kan man försvinna var som helst. Den är ju bra. Då kan jag låtsas att jag är här hos dig fast jag är hemma hos mina föräldrar. De tycker att jag hälsar på dig för mycket. Så mycket är det inte här. De säger det. Kolla nu så lär du dig någonting. Om vadå? Inte livet kanske. Att livet är som en sandsäck. Ja. Grundposition. Ja. Ja. Ja, så ställer du här. Du måste börja på benen. Jag gör det. Ja, precis så. Och så kommer det här. Händerna måste alltid skydda. Ja, okay. Ja. Ja. Mm. Och sen så är du bara höger vänster. Okay. Ja! Ja, exakt. Okej. Okay. Ja, så här. Ja. Nej, men du måste... Fokusera nu. Gå ner i knäna. Okej. Okay. Ja, snyggt. Ja, sen. Så kom hon så här. Det var ju inte så hårt, va? Jag slog ju inte hårt, det var ju bara på att låtsas. Du skulle kunna döda mig. Hur lätt som helst. Det var ju inte meningen. Vad skulle du göra av liket? Skulle du kasta det i vattnet? Dansa med mig. Kom igen, jag vill att du ska dansa med mig. Jag måste dra. Men jag kom ju nu. Ja, men det här funkar inte. Vadå? Nej, men jag har ju träningen och så. Vi kan inte vara ihop. Gör du slut? Nej, det är bara det funkar inte. Jag trodde att du var kär i mig. Du sa att du var kär i mig. Det är sånt man säger. Är det? Det är ingen idé att snacka. Ljög du? Vi ses. Men vi har ju ihop. Du måste vara med mig. Jag drar nu. Ska du lämna mig här? Men dra då! Tja. Hur ska jag ta mig hem? Var ska jag ta vägen? Du vågar inte vara ihop med mig, va? Du tror att du är så jävla bra. Så jävla stark. Men jag vill inte vara ihop med dig heller för att du har en liten rumpa. För att du har världens minsta rumpa. För att jag hatar din jävla lilla missbildade rumpa. Får jag komma in? Ja, visst. Är ni pappa hemma? Nej. Hur kom du hit? Tog du bussen? Ja. När går bussen tillbaka? Vill du att jag ska gå? Så du inte missar. Får jag stanna? Mm. Förlåt. Varför säger du förlåt? Det
Det var fel. Det var mitt fel. Vadå? Att det tog slut. Nej. Jo, det var det. Nu var det ju inte. Var det ju. Varför säger du så? Ja. Jag tvingade dig. Det är du och jag. Det ska vara du och jag. För alltid. Tills döden skiljer oss åt. Du kommer aldrig mer göra slut med mig. Lovar du? Vill du att vi ska bli ihop igen? Lovar du? Vill du det? Lova. Jag lovar var. Hallå. Lägg dig ner. Men lägg dig ner. Varför det? Men lägg dig ner. På mage. Och så gör du armhävningar. Sätt igång. Varför ska jag? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Men jag vill bara veta. Räkna. Räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Fortsätt. Varför? 19, 20, 21. 22. 23. 24. 25. Gör till 50. Varför ska jag göra armhävningar? 26. Är du arg nu? Nej. Ja, då funkar det. Vadå? Innan du gjorde armhävningarna var du arg, eller hur? Jag var inte arg. Du var i alla fall irriterad. Och då hade du blivit mer irriterad om vi hade fortsatt diskutera. Men nu har vi en lösning. Har vi? Ja. Varför är du ihop med mig? För att du är så vältränad. Är det? Nej. Men varför då då? För att jag är kär i dig såklart. Är du oskuld när vi träffas? Jag tror det. Tror? Det var jag. Var du det? Ja. Säkert. Det är väl inget viktigt. Men var du det? Men det är väl självklart. Du blödde inte så mycket. Nej. Men hade det varit någon där före mig? Jag vet inte. Vet du inte om det hade varit någon där för... Nej, har jag sagt. Jag är den enda. Du är den enda. Men är jag det? Sluta tjata nu. Undrar du bara. Jag blödde i alla fall. Ja. Då spelade det väl ingen roll. Mina biceps blivit mindre. Mm. Men de har krympt. Känn, visst är de mindre? Mm. Men känn då.
De är som de brukar. Världens minsta rumpa. Jag tycker den är fin. Jag kanske ska bara jogga. Vad tycker du jag ska läsa efter gymnasiet? Men ska vi börja springa tillsammans? Så får man större rumpa av att springa. Jag får ont i knäna. Får du ju inte. Får jag ju. Fan, jag är ju för lätt. Jag måste gå upp minst 3 kilo, annars kommer jag aldrig få gå match. Du kan äta spenat. Det är nyttigt. Alltså, tränaren sa faktiskt att jag kan bli något om jag satsar. Ja, men med grädde, då blir det jättetjockt. Ja, men det här är allvar. Jag kanske ska läsa biokemi eller partikelfysik. Har du hört talas om medicinsk etik? Jag kan inte få barn. Jag är steril. Tränaren sa det. Att man blir steril av att äta dem. Men du hade ju slutat. Spelar ingen roll. Tränaren sa det gäller för livet. Men det är nog ingen fara. Men fattar du inte? Jag kan inte bli med barn. Men det vet du ju inte. Varför har det inte hänt då? Vadå? Varför har du inte blivit med barn? Du sa att det inte var någon fara. Måste jag ju vara steril? Men det är säkert lugnt. Du behöver inte vara orolig. Tänk om jag inte kan få barn. Det behöver du inte tänka på nu. Du kommer inte vilja ha mig då. Jo, det kommer jag. Barn är det viktigaste som finns. Jag kanske borde börja med p-pillen. Men fattar du inte? Det behövs inte! Eller vill du knulla någon annan? Nej. Vill du knulla någon annan som är bättre kuk än jag? En större! Och du? Vadå? Har du några barn? Jag har en katt och så har jag en fin lägenhet och så har jag en PT, en personlig tränare. Han säger att jag har en kropp som en 15-åring, säger han. Ofta. Ja, jag har barn. Gratulerar. De säger att hon liknar mig. Jag var med på BB. Det tog flera timmar innan jag fick hålla i henne, men det var helt fantastiskt. Ja, jag grät. Verkligen. Så vad gör du nu för tiden? Är du rättspatalog? Jag är jurist. Vad gör du själv? Nej, jag jobbar på en byggfirma. Ja, jag trodde alltid att du skulle bli något. Vad då för något? Ja, men något fint. Något stort. Något med bra lön. Som rättspatolog? Har du någon pojkvän då? Hur så? Men du träffat säkert. Är du rädd? För vad? Men vad som helst. Någonting. Jag vet inte. Världskrigen, svälten, atombomber, AIDS. Vad är du rädd för? Ingenting. Jo, säg. Är du inte rädd för att inte vara någon? Men vad då? Klart man är någon. Hur känns det när du blir arg? Vad tänker du när du blir arg? Det blir svart. Vad gör du då, när det blir svart? Jag vet inte. Kan du beskriva mer om hur du känns när du blir så där arg? Jag förstår inte vad som händer. Det är som att hjärnan slutar funka. Den
Den vill inte. Jag blir ensam liksom i kroppen. Har det hänt förut? Nej, inte på samma sätt. Men det händer när du är med mig. Det är liksom slut. Det går inte att snacka liksom. Du menar att orden försvinner? Mm. Provocerar jag dig? Nej. Vad då gör du det? Inte medvetet. Det gör du väl inte? Nej. Men det verkar ju helt sjukt. Ja. Men så är det ju inte. Jag tror inte det. Hur hade du när du var liten? Ja. Din pappa slog dig. Ja. Och din mamma? Hon stack. Är jag lik din mamma? Nej. Hon är för fan 20 år äldre än dig. Ni är ju samma hårfärg, det spelar väl ingen roll. Vadå? Varför frågar du så mycket? Är jag lik din farsa eller? Det vet jag inte. Nej. Tycker du att dina föräldrar bryr sig om dig? Ja, det gör de väl. Ja, men kan du prata med dem, tycker du? Snacka med farsan. Om vadå? Dig och sånt. Träningen. Pratar ni om mig? Jag snodde en bil en gång. Så jag körde rätt ner i vattnet. Ja, vad hände? Fan, snuten kom. Sen kom farsan. Och bilen? Jag vet inte. De tog väl upp den. Jag slog till farsan en gång. En rak vänster i solarplexus. Jag fick nog. Jag koncentrerade mig. Gick igenom tekniken i huvudet moment för moment. Och när jag väl drog till så tänkte jag inte. Så det gick av sig själv som en reflex. Sen blev det lugnt. Man kan träna sig på is. Sån riktigt tjock. Det blöder. Men det är jävligt bra motstånd. Det låter ont. Mm. Hur tror du att det känns att drunkna? Vet inte. Vet du att man inte kan kväva sig själv? Inte med en kudde alltså. Kroppen orkar inte hålla emot. Man släpper taget. Har du provat någon gång? Nej, vadå? Nej, inte jag heller. Det är ett band som spelar på Kupolen. Jag är för trött. Men vi behöver inte stanna så länge. Alltså, vi behöver inte gå dit om du inte vill. Har det hänt något? Nej. Det är något jag skulle berätta. Vadå? Gissa. Säg. Gissa. Är du med barn eller? Ja. Du ska bli pappa. Är du säker? Alltså, jag har ju inte kollat, men det känns så. Ja. Vad som fan. Jag ska bli farsa. Fattar att jag ska bli farsa. Ja. Jag ska sluta skolan på en gång. Alltså, jag tar ett jobb, tjänar pengar, ska få lägenhet. Alltså, jag ska ta hand om dig. Jag ska ta hand om er. Om oss. Vad ska vi göra? Men vi kanske ska köpa en glass. Eller jag vet inte, vad gör man? Alltså, du är så jävla fin. Du är glad, visst är du glad. Having my baby, what a lovely way of saying how much you love me. Having your baby, what a lovely way of saying what you're thinking of me. I can see it, faces glowing. I can see it in your eyes, I'm happy you know it.
have my baby. You're the woman I love, and I love what it's doing to ya. Having my baby. You're a woman in love, and I love what is going through ya. Need inside you, see it showing. Having my baby. I'm a woman in love, and I love what's going through me. Märks det något? Kan man känna något? Jag vet inte. Jag tror inte det. Having my baby. Vad menar du med att det gick så där? Du sa till farsan att det gick så där. Men det var ju din första match. Hur skäms du över mig? Gör du det? Alltså det var fan inte mitt för att jag förlorade. Han var ju fan helt jävla korkad. Han fightade oschysst. Du såg ju hur han slog. Han har ju tränat längre än dig. Jag skulle aldrig haft sex igår. Alltså tränaren sa att man ska aldrig ha sex innan en match. Kroppen orkar inte, inte psyket heller. Jag vet att du spelade, jag hade ingen koncentration alls. Det var inte jag som ville. Förlåt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Det var inte ditt fel. Du är den bästa. Alltså, det gör inget att jag förlorar. Så du vet att du är bäst, eller hur? Jag vet. Ska jag hämta något åt dig? Kyss mig. Kyss mig på halsen. Och på pannan. Öronen. Näsan. Munnen. Du är vacker. Tycker du? Världens vackraste. Mer. Du har snygg häck. Bara häck? Du har världens sexigaste, snyggaste, välformade kropp. Mer. Jag älskar dig. Mer. Det räcker väl. Mer. Vadå för något? Mera. Jag vet inte vad jag ska säga. Då blir jag sur. Du är smart. Är jag ju inte. Är du ju. Nej. Jag är rädd. Jag kommer inte att lämna dig. Jag ska bli rättspatolog. Men vi ska ju ha barn. Det spelar väl ingen roll. Det gör det väl. Nej, jag ska gå färdigt gymnasiet först. Du ska ju föda barn. Jag tar väl ledigt några dagar. Man kan ju faktiskt inte ge upp allt. Det är ju vårt ansvar. Tycker du verkligen att vi ska behålla det? Va? Men ska vi ha kvar det? Tänker du ta bort det? Jag vet inte. Vet inte? Nej, jag vet inte. Så. Du sa att jag skulle bli pappa, så du kan inte säga så sen dag tillbaka det. Jag orkar inte bråka, snälla. Har du hittat på alltihop? Måste du bråka? Men vad fan! Säg att jag skulle bli pappa och sen tar du tillbaka det. Alltså, du kan ju för fan inte säga något sånt och sen ta tillbaka det. Nej. Du bara skojar med mig, eller hur? Ha? Det är inget kul. Jag ska bli pappa, eller hur? Säg någonting då. Prata med mig. Säg något för fan. Säg. Du får inte röra mig. Jag vill inte att du gör det. Räkna till tre.
Går inte att ändra tillbaka sen. Hur mår du? Okej. Jag mår inte bra. Har du ätit något? Nej. Det finns mackor där borta. Och saft. Fryser du? Nej. Det kanske finns en tv eller något. Som du kan titta på under tiden. Det går nog en promenad. Det är nog bra. Jag är nog tillbaka om någon timme. Så att... Hörru. Vi kan väl åka på en resa sen. Någonstans där det är varmt. Vart då? Nu måste du gå. De ska hämta mig. Vi ses sen då. Det gör vi. Hej då. Jag vet att mamma kommer hit. Även om hon skulle vilja dränka sig. Det går inte. Det är jag. Andningsreflexen gör att man kastas upp. Kroppen tar över, bestämmer. Hur du ska sluta. Eller fortsätta. Det bara fortsätter. Vakna, du... Du drömde. Kyss mig. På halsen. På pannan. Näsan. Munnen. Nej. Vi får inte. Varför? På grund av infektionsrisken. Det spelar väl ingen roll. Läkaren sa det. Jag skulle inte, vi skulle inte. Det kan väl inte vara så jävla noga. Han sa att jag kan bli sjuk. Vill du inte? Jo. Ja, då så. Men jag får inte. Gör du det här för att bråka med mig? För att jag ska bli arg? Nej. Nej, du ska inte snacka så jävla mycket. Du ska ligga med mig. Släpp. Du vill ju. Läkaren sa ju att... Ligg still. Släpp mig. Så du har knullat någon annan hela tiden. Barnet var inte mitt. Det var därför du tog bort det, var det så? Du mår inte bra. Jag ville ha den där ungen, fattar du det? Och vad fan vet du om hur jag mår? Sluta. Du kanske knulla läkaren också. Robin. Jag rör dig hur... Mycket jag vill. Jag gör det. Kan du inte bara döda mig också? Vad läser du? Inget. Är det en tidning? Det ser du väl. Ska vi kolla på en film? Ska vi gå till macken och hyra en film? Det hade inte fungerat. Jag vill inte att vi pratar om det. Vilken ras vill du ha idag? Alltså om du skulle köpa en hund, vilken ras skulle du vilja ha? En hund? Idag vill jag ha en golden retriever. Du kan inte ha hund. Varför inte? Du har mördat ett barn. Du kan inte ta ansvar för något levande. Du som inte kan ta hand om ett barn kan inte ha en hund.
Du låg i badkaret. Vadå? Du vill ha dörren stängd. Du sa att du frös. Kan du stänga dörren? Jag fryser. Jag klev in och satte mig bredvid badkaret. Du bad mig ge dig shampoo. Kan du räcka med shampoot? Älskar du mig? Jag frågade om du älskade mig. Ge mig balsamet, sa du. Ge mig balsamet. Jag frågade igen. Älskar du mig? Du svarade inte. Jag tänkte att jag skulle ta tag i dig så du hörde mig. Jag sträckte händerna mot ansiktet under ytan. Jag tog runt din hals. Du öppnade ögonen. Ansiktet under vattnet. Jag kände pulsen. Jag tryckte ner i huvudet. Du stret emot mig, jag tryckte hårdare. Du tog tag mot badkarskanten och försökte få upp huvudet. Vattnet rann över kanten. Du grät. Du skrattade och jag förstod inte varför. Jag tänkte att jag var tvungen att få det att sluta. Jag höll om dig efteråt. Tröstade. Du var så rädd för att det skulle ta slut. Jag trodde inte jag skulle klara av att leva om det tog slut. Förlåt. Hur mår du? Jag har bara druckit för mycket. Det var inte meningen. Jag måste kräkas. Ska han leva ut i 100:e år. Grattis på födelsedagen. Tack. Imorgon åker jag. Jag vet. Så vad vill du göra idag? På din födelsedag? Vi kanske kan gå ut och äta. Vill du det? Det kan vi väl. Vart vill du gå? Vart vill du gå? Jag vet inte. Vi kan gå till pizzerian. Fast det kanske inte är så kul när du fyller år. Pizza blir bra. Jag tycker om pizza. Så vi kan gå på kupolen sen. Vad kan vi göra? Öppna presenterna. Tycker du om den? Ja. Annars kan du ju byta den. Du kan få kvittot. Jag kan inte göra det som att jag är bortrest. Nej. Det kan också vara svårt att ringa när man är utomlands. Men jag kan skicka ett vykort. Lovar du det? Ja, det är klart att jag skickar ett vykort. Hallå? Hej. Vad gör du? Hur mår du? Bra. Bra. Du har inte ringt. Nej. Du låter konstig. Vad är det? Inget. Du får inte lämna mig. Jag klarar inte av det. Alltså, ta livet av mig om du gör det. Jag älskar dig. Säg något. Säg att du älskar mig. Säg att du älskar mig. Hej då.
Är det Sebastian? Ja. Visst var det så du hette? Ja. Vadå? Stör jag? Nej. Ja, men vi träffades i lördags. Jag skulle ringa att du gav mig ditt nummer. Det var du det. Vad gör du? Nej, inget. Jaha. Jaha. Du har fin röst. Vad har du gjort idag då? Vad då? Jag bara undrar. Jag har tränat. Vad tränar du? Nej, men lite av varje. Tränar du? Ja. Gör du? Mm. Åh fan. Alltså, jag kanske ska börja med boxning. Ja, jag håller på med friidrott och en del aerobics. Jag kände något speciellt när jag träffade dig. Gjorde du? Ja. På en gång gjorde jag. Alltså, jag sa till mina kompisar, den där kändes. Det är något speciellt. Jaha. Jag tror att jag är kär i dig. Du, jag måste dra nu. Vi hörs då. Ja. Visst. Men vi kanske kan träffas en dag. Ja, visst. Alltså, om du vill. Nej, men visst. Inga problem. Jag kan ringa dig. Ja, gör det. Ja, men då säger vi det då. Säg det då. Vadå? Kom igen. Hej då. Hej då. Men vad ska jag säga? Puss och kram. Nej. Puss, puss. Men det vill jag inte. Säg det. Hej då. Fan, vad tråkig det. Hej! Va? Hej! Vem är du? Du är jävligt bra. Va? Du dansar jävligt bra. Vad har du lärt dig någonstans? Va? Så har du gått någon skola eller något? Nej. Du är bra i alla fall. Alltså du är inte härifrån va? Va? Du är inte härifrån. Jag är här och hälsar på en kompis. Ja, jag har inte sett dig innan. Nej. Vill du dansa? Det gör jag ju redan. Jag menar... Okej. Jag heter Basse. Sebastian. Ja. Unn. Jag heter Unn. Ja? Unn. Ja. Det luktar gott. Jag är ju svettig. Vad menar du? Du är helt blöt på ryggen faktiskt. Ja, jag tycker du har snygg häck. Va? Du har snygg häck. Jag tänkte på det när jag stod och tittade förut. Du är inte klok. Det är sant. Är det bara min häck som är snygg eller? Nej. Du är fin du med. Du kan inte veta om min häck är fin för du har ju inte sett den. Nej, inte än. Jag ska gå nu. Det? Jag bara ska det. Ja, men ring mig. Alltså, ring mig. Kan jag väl. Men vadå då? Nej, jag vet inte. Jag lovar. Kanske. Kom igen då. Så här, ta mitt nummer. Ja. Okej, jag lovar. Alltså, jag gillar dig. Jag måste gå nu. Hej då. Jag heter Sebastian, kom ihåg det. Okej, hej då. Du har lyssnat på Kvävningsreflexen av Anna-Lina Hertzberg. I rollerna hörde ni Lina Hansson och Marcus Mühlenbock. Och jag som regisserat heter Matilda Schönborg. Stort tack!